Y este fin. Det är ingenting. Fem gånger nu. Åtta var det. På axlarna nu. Kämpa nu! Halva gjort nu! Kom igen nu! Kom igen nu! Två till nu! Kom igen nu! Kämpa nu! En till nu! Det är inga problem! Kom igen nu! Mörda bort den här nu! Det är bra. Ja, då gör vi en tio, då är det jämnt antal. Bra.